Mamma! Ben, ni tog Alla fågeln och morren i fru.
Applåd nu. Här kommer han. Daniel Glans Persson. Härligt. Så kul att se. Det är fantastiskt mycket folk. Just det, här nere i hörnan. Jag såg inte hur mycket folk här var faktiskt. Så att ni är längst ute där. Hej på er. Och ni är längst ute där. Hej på er. Ah, fantastiskt. Jag känner mig väldigt, väldigt, väldigt hedrad. Och jag är lite rädd för hästar, så att jag tar ett litet kliv här. Jag känner mig väldigt, väldigt hedrad att få hålla det här talet för er här ikväll. Det är väldigt stort, och framförallt eftersom vi efter ett par år äntligen kan ses live igen. Och det tycker jag är väldigt kul. För er som, det är många, det är jättemycket barn här, det tycker jag är jättekul. Känner ni igen mig från cityidrott, alla barn? Ja! Härligt att höra, då behöver jag inte presentera mig då. Men jag tänkte faktiskt hålla det här talet och inte prata så mycket om mig själv. Utan om hur det är att växa upp i Landskrona idag. Och därför är det så kul att se alla er barn som är här, för att ni är en del av den uppväxten.